Dag 46, nattvarden. Men ändå gav han vittnesbördet om att han finns genom allt gott som han gör. Från himlen har han gett er regn och skördetider. Han har mättat er och fyllt era hjärtan med glädje. Apostlagärningarna kapitel 14 och vers 17. En av de mest centrala handlingarna i kristen tro är en måltid. Vi kallar den för nattvard. Och från början var den en del av en vanlig kvällsmåltid. Man åt och drack tillsammans, och under själva måltiden påminde man varandra om frälsningen som Gud har gett oss genom Jesus. Jag tycker att vi har gjort nattvarden alldeles för rituell. För det mesta består den av en oblat som mest känns som en bit papper, och det är ju av hänsyn till alla glutenintoleranta, och så en smutt druvjuice. Det är allt. Så var det inte från början. När man först firade nattvard åt man verkligen kvällsmat ihop. Man pustade ut efter dagens arbete och berättade för varandra om allt som hade hänt på jobbet. Jag gissar att det var en form av knytkalas. Alla var med, barnen, de gamla och de arbetsföra. Man möttes som familjer i hemmen för att dela livet och dela tron tillsammans. När jag läser om vad Paulus säger till människorna i Lystra så förstår jag betydelsen av nattvarden på ett bättre sätt. Paulus säger att Gud genom sin försyn alltid varit engagerad i mina mest vardagliga bekymmer. Osynlig, okänd, men verklig har Gud alltid brytt sig om mina vardagsbestyr. Mitt dagliga arbete för att försörja familjen och min önskan om att ha vänner att dela livet med har alltid varit en del av Guds mest prioriterade intresseområden, även om jag inte alltid har förstått det. Livet hänger ihop. Nattvarden är ett sätt att fira att Guds nåd och välsignelse har sipprat in i de mest vardagliga hörnen av min verklighet. Vi firar inte bara nattvarden för att komma ihåg Jesus sista måltid. Vi firar nattvarden för att Gud kommer ihåg vår mest gråa vardag och för att frälsningen berör allt som är viktigt i mitt liv. Gud välsigna dig den här dagen.